Hej och välkomna till en ny vlogg. Vi har tagit oss hit till Koh Lanta och Hub of Joys hostel. Checkat in i våra sängar och tänkte dra till stranden och bada lite, för det är så jävla varmt. Alltså både Maja, det rinner. Och vi gör inte ens någonting. Man kan stå still och det rinner. Så vi ska bada. Och stranden som ligger typ 2-3 minuter bort heter Long Beach. Så vi tänkte att vi ska gå dit, checka ut den och bara chilla lite. Klockan är redan typ 3. 4? 3? Halv 3. Så mycket av dagen har ju gått åt att ta sig hit. Men stranden lockar, så dit drar vi. Och sen så har vi 3 nätter här på Koh Lanta. Vi ska upptäcka denna. Mushroom bar moon party. You never come, you never know. Oj. Alltså. Ja. Här har vi den. En lång vit strand. Nästan tom. Oj, vad nice. Oj, vad trevligt. Det är så här stränder ska se ut. Vit sandstrand. Inte en jävla massa folk. Och klart vatten. Oj, oj, oj. Nu mår man. Det var typ ett svalkande i havet. Det är så jävla varmt idag. Det är helt galet. Jag tror vi har typ 39 eller något idag. Det måste vara så. Alltså det är varmast igår. Vi måste kolla. Hopp där i alla fall. Så vi har kommit ner till stranden. Satt oss på de här liggstolarna och ska titta på solnedgången rakt där. Där kan vi spana in grabbarna som spelar volleyboll också. Tror vi att våran kanadensare är där borta eller? Träffade en kanadensare i vattnet förut och han sa att han skulle spela. Så vi skulle komma och titta lite. Vilken jävla place. Stekris som vanligt. Pad thai-variant. Det är cola. Pad thai. Inte pad thai. Och alltså se på den här. Rosa. Och solnedgången. Right there. Att spela Yatzy. Maja fick Yatzy. På första slaget. Så jävla drygt. Jag kommer vinna nu. Hon kommer absolut vinna nu. Vi har också löst vår skoter till imorgon. Och bokat biljett till gränsen. Jag minns visa går ju. Så det var ju för jävla krångligt. Lyssna på den här nu. Vi är på Koh Lanta. Vi ska ta en minivan till Trang. Där vi ska byta minivan. Åka till Hat Yai, där vi ska byta minivan, åka till Padang Bazaar, där vi ska gå av minivanen, gå över gränsen, där vi ska ta ett tåg till Arao, där vi ska ta en taxi till Pilar Bazaar, där vi ska ta en färja till Langkawi. Alltså ni hör ju vilken dag vi har framför oss. Problemet var att för att åka liksom direkt med dem, då åker man liksom van ner till sin Satun, där man sover en natt och sen tar morgonfärjan, för att man hinner inte med sista färjan. Och vi bara, vi kan inte det, jag måste över gränsen, jag får inte vara kvar i Thailand och vi vill inte skippa en sista dag här. Ja,
Så det är planen. Vi får ju se hur långt vi kommer. Vi hoppas att vi tar oss till Langkawi på samma dag. Vi har ju bokat boende och sådär. Gör vi inte det så är det vi som sover i en färjeterminal. Nej, det löser sig. Men ja. Fy fan. Och du fick Yatzy på första slaget. Ni hör ju vilken dag vi har om ett par dagar. Men nu ska vi njuta av Koh Lanta och ignorera våran jobbiga trip härifrån. God förmiddag. Klockan är 11 och vi har hyrt en ny liten snoppy och åkt en liten bit bort till att börja med och ska checka ut dagens första strand. Planen idag är att göra en Around the Island scooter tour. Så vi har 4 stränder, en nationalpark och Gamla stan att upptäcka idag. Det går fort i svängarna. Nej, men det är mest för att så här, vi har 2 hel dagar, vi vill hinna se allting och allt sånt där. Så, men fy fasen vad jag gillar att köra här. Alltså om ni aldrig har kört skoter i Thailand, det här är stället att börja köra. Skit i vad alla andra säger. Det är bra vägar, det är breda vägar, det är fucking mitträcke. Det är typ inga bilar. Det är 2-filigt till och med på många ställen. Så rekommenderas 100% att köra på Koh Lanta. Om man inte kört innan. Men jag hade inga backar eller så heller. Så man kan hyra en typ 90 och ändå ta sig. Men nu ska vi till första stranden. Klong. Klong Kong. Klong Kong. Heter den här, tror vi. Här har vi ytterligare en strand. Och så man blir ju lite bortskämd av alla dessa stränder. Nu blir jag såhär, det är smutsigt för det ligger lite alger här. Men det är bara jag som är spoil med alla stränder nu. Vi skulle gå och kika lite längre bort, sa vi. Se vad vi hittar för kul. Det verkar vara en del typ hotell precis vid vattnet här. Så det verkar kanske som att det är lite mer familjeområde. Det är samtidigt här som alla mushroom parties är. Där borta precis. Så kanske en mix. Jag kan tänka mig att det är rätt nice vibe här på kvällen. Nej, jag vet inte. Inte bästa stranden hittills, men den har vatten. Det går att bada. Så vi har kommit fram till strand nummer 2. Som är Klong Lantanoi. Och se det här. Tom strand, rent strand, klart vatten. Det är fan vad underbart. Ska vi välja en palm och chilla under lite. Oh, den var ju farlig. Är det bra? Nej. Det är lite farlig. Här ska vi chilla ett tag. Det är fan vad gött. Se på det här. Typ en till person där borta. En till åt det här hållet. Två. Sitter det då. Men alltså snälla någon. Herregud. Tror man vågar ställa skorna här? Det är så jävla varmt i sanden. Oj, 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 vilket vatten. Helt klar sandbotten. Den här stranden, 10 gånger bättre än den förra. Säger att man blir bortskämd, men för fan vad man kan hitta bra ställen. Jätteklart. Inga stenar, inga alger, ingenting. Vad tycker vi om den här? Så mycket bättre. Restaurang på en klippa här på vägen till nästa beach. Får se hur den är. Den heter så mycket som Pupa View Restaurant. Nice. Ser mysigt ut. Alla är dock väldigt finklädda jämfört med oss, men ja. Utsikten är ju okej. Okay. Eller vad säger man?
Så jävla underbart. Maten slank ner. Soppa och vårrullar. Alltså utsikten. Amazeballs. Oj, oj. Så, vi har lämnat restaurangen och åkt basically runt hörnet till Ao Nui Bay. Jävla vapor det var i träden här. Här har vi en. Den rockare. Där har vi en till. Ja. Vi hoppas att de håller sig på avstånd. Det sitter en jävel inne i träden där. Spanar på oss. Kan vi gå bara? Jag tänker på apjäveln som sitter och tittar på oss. Man tycker ju inte om apor efter de var så jävla närgångna i... Vad heter det? Tiger Cave. Det traumatiserade denna donna lite. Innan var jag ändå såhär, vad satt de här? Nu är jag såhär, försvinn. Men så här får man gå ner då, på lilla trappan. Ner till Ao Nui Bay. Det ser nog mysigt ut. Det ser ut att vara en vibe här. Det är ganska många skotrar där uppe, så jag tror att vi har tajmat in här. Något ungdomsgäng här och hänger. Säger jag ett ungdomsgäng? Det är något gäng här och hänger. Det ska nog bli bra. Restaurangen, by the way, det var gott. Alltså inget speciellt så, men det var absolut gott och familjeägt. Det gillar mig. Oj, vad det absolut inte finns någon skugga här. Inte jätteklar. Fanns en del coola fiskar. Jag såg bland annat den här squarehead-fisken. Som är sån här död. Vilket var häftigt att se igen. Det är kul om man känner igen arterna. Stranden är häftig. Skulle absolut kunna spendera en dag här. Den vi var på nyss var... Ja, den är bättre på ett sätt. Men också så här, här är lite roligare. Här kan du snorkla också. Men jag tror den andra var finare på ett sätt. Svårt att avgöra. Kom hit. Kom på till båda. Blub, blub. Vi har landat in på strand nummer 3 i ordningen. Det är Bam Beach. Nu börjar vara lågvatten, så man ser att det börjar komma en massa klippor. Men vattnet är klart. Så mycket svalare än på förra stället. Jag tror att det var verkligen som en vit där det verkligen låg groddat nästan. Man har så ett litet skydd för vågorna. Om man vill ha sina barn här, tror jag det här är en väldigt bra ställe. Det här är liksom som en liten naturlig barriär. Ja, fanns lite att äta. Fina omgivningar. Tror du att det kan man gå och snorkla här ändå? Ja, vi får se vad vi känner. Men hittills en bra strand. Inte som... den första. Är det här strand nummer 4? Är det första strand nummer 4? Ja, jag tappar ordningen. Ni har säkert bättre koll. Long day. Verkligen kvar. Jättekvar. Så nu har vi rört oss typ 10-15 minuter från Bamboo Beach till Mokolanta National Park. Här kan man nog egentligen spendera typ en hel dag. De har en hiking trail, de har en strand. Det är massa nice. Men det jag ville se var fyrtornet och chilla lite vid stranden. Mest för att det ska vara väldigt fint här. Vilket, ja men lite annorlunda Thailands natur. Inte som överallt annars. Ja men, något annat roligt. Och det tycker jag ändå. Synd att det är lågvatten. Ja, det är lite synd. Men det är samtidigt lite fint också. Vi ska gå ut till fyrtornet där. Oda Leire kanske. Det är nog bra. Det är alltid kul att besöka nationalparken när de finns. För det är så här. De är ju här av en anledning. Ofta är det lite annorlunda mot resten. Så de förvarar det. Men de är lite
De är giriga de här jäkla thailändarna. 200 baht per person för att gå in. 60 spänn. Upp dit och sen ta ett dopp. Yes. Ljuset härifrån då. Så fint! Jag har alla turer vi gör. Danger, slippery area, danger, do not climb. Varför ska vi alltid ut på sådana ställen där det står sånt? Vi upplever nog. Vi ska liksom alltid utmana ödet. Våra olycksfallsförsäkringar ska få jobba liksom. Det är målet. Vi klarar oss. Här har vi strand och lighthouse. Det här var inte så farligt. Det här klarar vi ju utan problem. Men alltså, det här känns inte som Thailand längre. Det skulle typ kunna vara i Australien. Där ska jag bada sen. Wow. Här har vi södraste punkten på Koh Lanta. Wow. Så vackert. Så fint. Går det bra? Det är jävligt varmt. Där har vi nog det. Det är nästan. Det är fortfarande jävligt varmt. Men så är det i Thailand. Vi får pausa och dricka vatten på toppen. Wow. Hallå eller? Dit ska vi ut. Hela vägen upp. Ramlar inte. Oj, oj, oj. Nej men gud. Helt amazing. Gamla rostiga stegar. Går det bra? Thank you.
Maja. Jag tycker så synd om dig som inte kan njuta av det här beslutet. För det här är helt jävla otroligt. Så jävla skönt. Det ekar. Hur fan underbart. Så vi har kommit fram till Koh Lanta Old Town. Och på vägen hit kan man ju bara meddela att Maja fick sitt cut of the day. Det var ett pothål med MC:n och hennes nagel fastnade på något sätt. Så ja, den har liksom gått av jättelångt in. Vad bra! Väldigt skönt. Men nu ska vi in i Gamla stan och käka lite. Häng med. Så man älskar ju gågator när de är så här lugna. Det är en tyst gågata. Alltså, vad händer? Wow. Det är världens sötaste ankellänk med liten elefant på. 80 baht. Som hittat. Någon är nöjd. När man är designated driver får man nöja sig med den här. Oj, oj, oj. Oj, vad den skummar. Eller är det bara glaset som är jättefrostat? Käkat middag, kommit hem, duschat, fräschat till oss och är nu på väg till Mushroom Bar för lite fest. Det står på reklamen, om du inte kommer får du aldrig veta. Så vi går. Let's go!